Därför kan den pågående oljechocken vara värre än förra årets tullchock. Och Kinas nya 5-årsplan markerar att landet inte längre litar på omvärlden. Vad innebär det för oss? Du lyssnar på Världsekonomin. Energichocken har fortsatt. Hormuzsundet fortfarande i praktiken stängt. Vad händer på marknaderna just nu, Claes? Ja, men det är lite fram och tillbaka. Det är ju inte samma volatilitet som vi såg i början av den här konflikten. Oljepriset är ju i talande stund fortfarande över $100 per fat. Och vi ser ju också effekter på andra relaterade priser. Man kan ju notera till exempel flygbränsle som ju stigit dramatiskt under den här konflikten. Och det är någonting som vi redan ser spridningseffekter på, för det är ju det som också kommer vara i fokus nu. Den här centralbanksveckan, vi ser ju spridningseffekter på flygbiljettspriser inte minst. Men generellt sett Definiera termen centralbanksvecka för de som inte lever sitt liv efter centralbankernas mötesschema. Det är de stora centralbankerna, alltså Fed, ECB, Bank of England, men även Riksbanken. Som när det här avsnittet släpps, som är torsdag morgon, så är det bara någon timme kvar eller 2 innan Riksbanken lämnar besked. Efter ett möte som man har på onsdagen. Och alla centralbanker ska ju greppa den här väldigt osäkra miljön. Och det är ju just det att vi har ju pratat om krigets dimma. De är ju mitt inne i dimman. Det är ju en miljö där man inte drar ut riktlinjen så mycket, utan man säger att vi har en osäker miljö, vi måste avvakta. Det kan bli vad som helst av det här egentligen, men framförallt så har ju centralbanker och inte minst marknader i färskt minne vad som hände 2022 i samband med flaskhalsarna efter pandemin och energikrisen, och då var man ju rätt sena på att fatta att det här skulle få spridningseffekter. Så den här gången kommer man ju antagligen inte vara lika vag i föreställningarna, utan säga att det kan bli så att man behöver strama åt penningpolitiken eller hålla i alla fall en penningpolitik som är mer restriktiv än den annars skulle vara på grund av oljechocken då. Men det kan ju också vara en situation där det här är, så att säga, har lugnat ner sig om bara några veckor. Oljepriset faller tillbaka, kanske inte hela vägen men ändå ner, och då behöver man inte ta samma hänsyn. Så att det är avvaktande med en beredskap att agera. För jag tror vad man bör hålla sig i här är de historiska proportionerna. Alltså så här stor del av världens olja har inte störts sedan Suezkrisen 1956, som vi ska rekapitulera den. Frankrike och Storbritannien då tillsammans med Israel anföll Egypten efter att Egypten hade nationaliserat Suezkanalen. Och då tvingades man dra sig ur den här attacken för att USA motsatte sig det hela och faktiskt hamnade på samma sida som Sovjetunionen där i FNs säkerhetsråd, har jag för mig, vilket var lite ovanligt för att det var kalla kriget. Och inte minst blev det här väldigt förödmjukande för Storbritannien, som fortfarande trodde sig vara en typ av stormakt som man inte var på den här tiden och trodde att man kunde göra något sånt här. USA gillade inte det och man hotade finansiellt. Man hotade med att sälja av pund, vilket skulle varit katastrof för den brittiska ekonomin. USA hotade att sälja av pund, som var då större reservvaluta på den tiden än tidigare. Och det här är den stora poängen. Allt var över på några dagar. På en vecka gick man med på en vapenvila just på grund av den här finansiella pressen. Och det här räknas som Storbritanniens största utrikespolitiska felbedömning, åtminstone fram till Brexit 2016. Men då, och det här är min poäng, finns en poäng, då stördes 10% av oljan i världen, och alltså under en mycket kortare period. Vad vi talar om nu är alltså 20%, en femtedel går genom det här Hormuzsundet som allting handlar om just nu. Så att historiskt är vad vi är med om väldigt, väldigt stort. Och man kan ju säga då, om vi blickar tillbaka till pandemin, du minns ju, vi hade ju negativa oljepriser i ett visst kontrakt ska läggas till då, men det var ju ett kraftigt oljeprisfall. Och det var ju det, bedömningen är ju att obalansen i oljemarknaden mellan utbud och efterfrågan, då såklart väldigt svag efterfrågan, det är ju var mycket mindre än den obalans som just nu råder, där utbudet har ju, som ni är inne på då, sjunkit mycket, mycket kraftigare.
Då kan man ju säga, varför inte oljepriset ännu högre? Och då, det är lite det du antyder, att det borde vara högre. Det borde det vara om man skulle tro att den här konflikten och framförallt det stängda sundet är kvar. Utan istället får man tolka det som att det är förenligt med, man ska vara försiktig med att säga att marknaden räknar med, för det är många människor på marknaden och alla räknar inte med samma sak. Men prissättningen är fortfarande förenlig med att det här är en väldigt kortvarig konflikt och att det kommer ske någon typ av normalisering, inte fullt ut. Man får tänka sig att även vid en avslutad konflikt så kommer det vara osäkerhet och den osäkerheten kommer säkert prissättas i bland annat oljepriset. Men inte på dagens nivåer. Så skulle man verkligen ta till sig den utbudschock som det här är, som du är inne på, då skulle priset av allt att döma behöva bli mycket högre. Utbudschock säger du, energichock, oljechock. Det är mycket chock i affärspressen just nu. Men man skulle kunna säga att chock har världsekonomin klarat ganska många av de senaste året. För nästan exakt ett år sedan såg vi liknande rörelser på många marknader och kanske ännu större rubriker i tidningarna. Liberation Day, när Trump införde höga tullar på typ hela världen. Liknande marknadsreaktioner, och då lät det så här mellan dig och mig, Claes. När de möter nu 104% tullar mot USA, då kan man tycka att och liksom, säger we will fight to the end, eller hur? Ja, nästan exakt 12 månader sedan, då var vi också oroliga. Sen gick det ju bra. Och det är lite det jag vill lyfta in här. Ja, alltså det gick ju bra, absolut. Ekonomin återhämtade sig snabbare. I Sverige kan man ju lägga till då att Riksbanken sänkte räntan 2 gånger. Det var inte bara på grund av Liberation Day, men det var ju den här fördröjda återhämtningen, och där hade det ju Liberation Day i alla fall en del med saken att göra. Så att det motverkades ju delvis av i alla fall Riksbanken. Så att det är inte allt annat lika, men absolut, effekterna blev inte lika stora som förväntat, och det har vi väl också gått igenom. Det var ju delvis för att man faktiskt inte genomförde riktigt så stora tullhöjningar som man sa från början. USA backade delvis. Och att världen kunde hantera det. Det blev inte riktigt så stora omedelbara effekter i alla fall som man kunde frukta. Nej, det var lite olika saker. Dels att man inte, men som du säger, Trump backade gällande mycket. Men räntesänkningarna tycker jag vi ska hålla fast vid lite. Vad kan centralbankerna göra nu? Jag tycker vi kommer till det om en stund. Men sen det som du och jag gjorde, jag tror vi åtminstone gjorde ett helt avsnitt om det i höstas. Alltså det som kommer in från sidan och liksom räddar många av världens marknader under förra året. Det vill säga robotarna, AI, eller hur? Alltså allt det här pratet för ett år sedan om den amerikanska recessionen, lågkonjunkturen som skulle komma. Och sen visade sig prognoserna för helårstillväxt faktiskt överträffa förväntningarna från årets start, och den amerikanska ekonomin gick på högvarv i slutet och hade inte alls trillat ner i den här lågkonjunkturen som alla, säkert inklusive jag, hade spått. Och det var ju delvis för att inflationen inte blev så hög som förväntat. Precis. Så effekten av tullarna blev inte så stor. Delvis att tullarna inte blev så höga, men också för att importörer tog en större del av smällen, utländska exportörer och så vidare. Så att så här långt har ju inte effekterna blivit så stora på inflationen och därmed inte försämrat amerikanska hushålls köpkraft i den fruktade omfattningen. Nej, men att jag vill prata om det här är för att jag läste en artikel av Andy Haldane som är tidigare Bank of England och faktiskt en av mina favoritekonomer, om man får ha sådana. Han skrev i Financial Times häromdagen just om det här, att liknande chock, även om den byggde på annat förra året, den klarade man, men förutsättningarna för att klara den nuvarande chocken är faktiskt sämre. Och hans stora poäng där är den som du redan har varit inne på, Claes, och det är att då kunde centralbankerna sänka räntan, och det kan de inte nu, menar han, på samma sätt, just för att energipriserna stiger, riskerar att inflationen tar fart igen, och vi ser nu att marknaden prisar in räntehöjningar, kanske till och med i Europa och Storbritannien, inga sänkningar i USA. Man tänker sig den här risken för en inflation som riskerar att bita sig fast även efter att det här kriget och förhoppningsvis snart kan ta slut. Så att ja, är hans poäng,
Vi klarade en liknande global chock förra året, men den här gången är förutsättningarna för att kunna hantera den betydligt sämre. Vad säger du om den analysen? Ja, men, och jag tycker inte egentligen är det en liknande chock, för att tidigare var det ju en prishöjning, kan man säga. En skattehöjning i praktiken, men som ju ledde till prishöjningar i något led i alla fall av leverantörskedjan. Det här är ju en utbudschock också i betydelse att volymen olja tillgänglig för världen är ner. Och det enda sättet för att priset inte ska, om det är permanent eller i alla fall semipermanent, enda anledningen för att priset inte ska gå hur högt som helst är att man kommer att efterfråga mindre olja vid de priserna. Och det betyder ju att verksamhet som är beroende av energi kommer att takta ner, behöva göra det. Så att det här är ju en mycket mer, kan man säga, konkret smäll på det sättet. Det är svårt att se, alltså nu frigörs det ju nödlager eller nödreserver i viss utsträckning, men de kan inte frigöras hur snabbt som helst. Det vill säga, det är ju också flaskhalsar i den typen av leveranser. Det här är fysiska saker som liksom... Fysiska saker, det är inte bara att trycka på en knapp, det är inte bara för en centralbank och snabbt göra någonting, utan här är det saker som ska ut i världen och det tar tid. Så att på det sättet är det svårt att se om det här, som sundet är stängt, och det är ju inte helt stängt, det tror jag lyssnarna och tittarna känner till, men det är ju i praktiken stängt, i alla fall otroligt mycket minskad trafik, vilket ju betyder att en stor del av den olja som brukar komma ut kommer inte ut. Kan man hitta andra energikällor? Ja, delvis, men de är ju inte heller så att det bara vrida på någon kran, så att det kommer vara brist om det fortsätter på energi. Det tycker jag måste vara oundvikligt. Och det är något helt annat än att man tar en högre skatt på import. Så du vill till Andy Haldanes analys lägga att det inte bara att förutsättningarna är sämre för att hantera det, men den här chocken är faktiskt svårare generellt att ta sig ur och kan liksom vara längre, för att den helt enkelt är mer fysisk och oljigare, får man använda ett sånt lite osmakligt uttryck. Nej, men för att det är ingenting nödvändigtvis som gör att producenter producerar mindre för att USA höjer tullar. Det kan ju bli effekten, men det måste inte bli effekten. Så att jag tycker att det är något annat. Andra skäl till att det antagligen är värre i år är ju, som vi varit inne på redan, AI och den här räddningen från robotarna som då Trump gynnades av förra året. Att nu är man mer, alltså, det är fortfarande AI-revolutionen pågår. Alla som lyssnar på den här podden vet att Claes Molén älskar AI och tror att det kommer förändra allt. Och men du är väldigt positiv, det är fint. Men... Jag är inte helt ensam i den båten, kanske man kan lägga till. Nej, men du sitter väldigt så här, stadigt och bestämt i den båten. Mitt i båten, i den båten sitter du och väger nästan kapten. Ja, nästan kapten skulle jag säga i den båten. Men... marknaden i stort, det är svårt att se kanske, det beror på, det kan ju komma något nytt tekniskt genomslag som skapar liknande effekter som vi såg på marknaderna förra året, men det har ju varit skakigare när det gäller AI-aktier och tron på det här, och vi har även haft rörelser där man har trott så mycket på AI att man har börjat sälja av andra mjukvarubolag och liksom en skakigare känsla runt allt det där än förra året. Vilket gör att man inte kan räkna med att det kommer rädda upp världsekonomin på samma sätt. Och här skulle man kunna tänka sig ett förlopp som också träffar AI-investeringar. För att vi har ju det här med energi. Det har vi pratat om hur energiintensiv den här verksamheten åtminstone än så länge är när det gäller datacenter. Men också finns det ju en koppling direkt till Hormuzsundet som är då naturgas. Flytande naturgas som Taiwan med då den hubben det är i form av halvledare får från Mellanöstern. De importerar väldigt mycket, eller all energi egentligen importeras, och skulle det här pågå länge så är det risk till och med att Taiwan får problem med energitillgång. Och med massor med konsekvenser då för hela techsektorn. Men det är inte någonting som marknaden direkt tar till sig, och det är väl ytterligare ett tecken på att marknaden är inställd på att det här är en kortvarig konflikt som kommer att lösa sig inom kort. Ja, det är det betyder. Men, ja.
Det är också så här, om man tittar på hushållen då, liksom, alltså arbetslösheten, det har ju diskuterats utifrån AI om man jämför med förra året. Det är ju viss ökad oro. Jag tänker på USA, Storbritannien har man ju redan 20% högre levnadskostnader sedan 2022 enligt vissa beräkningar. Som en ny energichock ovanpå det. Det är liksom inte en kul känsla för till exempel brittiska hushåll. Känsla påverkar ju den här typen av saker väldigt mycket. Om du ska jämföra med förra året, den typen av perspektiv. Ja, och här är det ju så att det blev ju inte den inflationschock som man fruktade, och det var ju samma sak där, att det här kommer drabba Trump för att väljarna kommer fatta att tullar inte är bra. Väljarna var ju i princip inte för tullar förvisso, men den här effekten är ju mycket mer omedelbar också den. Det är svårt att inte bensinpriserna stiger i USA, även om USA är självförsörjande när det gäller energi, så stiger priserna för att det är ett världsmarknadspris. Och amerikanska väljare blir sura, och det ser man ju. Man ser ju hur inför då mellanårsvalen i höst så ser vi ju hur supporten för stödet för republikaner faller sen den här konflikten påbörjades. Så att det finns ju, och det är det skulle jag säga de flesta tänker sig är det som stoppar den här konflikten, i alla fall när det gäller USAs deltagande. Att det är för politiskt kostsamt att låta den pågå. Det påverkar amerikanska väljares sympatier för mycket, för det påverkar deras levnadskostnader. Nej, om man ska lära någonting av Suezkrisen 1956, som alltså var senast när vi hade den här nivån av störningar av oljetillförseln i världen, då var det ju just press på pundet i det här fallet, men den grundade sig i politisk press från USA som fick britterna att backa. Så att sånt spelar onekligen roll, i alla fall om man tittar på det här historiskt. Vi går vidare. Guldet. En sak som man får lära sig om de marknader som du och jag sitter och tittar på är att när rädslan ökar i världen, och det gör den väl nu. Hur är det med VIX-indexet, Claes? Ja, det har absolut gått upp. Ja, VIX-indexet, mitt favoritindex, rädsloindexet, nummer 1. VIX har gått upp, men då har man ju fått lära sig att då ökar guldpriset generellt i världen. Och sen har du och jag lagt till det fenomen som vi brukar uttrycka som silvret är guldets fulla kusin, med vilken vi menar att silvret brukar röra sig som guldet fast liksom knäppare, och då skulle gå uppåt i det här scenariot också. Men guldpriset har ju faktiskt inte rört sig sådär jättemycket sedan den här konflikten eskalerade ordentligt. Eller med guldkriset under kriget mot Iran förra året så steg guldet väldigt kraftigt. Föll tillbaka efter vapenvilan. Den här gången har det knappt rört sig. Steg initialt efter attackerna från USA och Israel, men föll sedan snabbt, och sen ligger det någonstans runt inte min starkaste sida, 50 till 5200 per troy uns. Vi har fått kritik för att vi har någon gång, men vi menar jag du, sagt fel gällande hur många gram ett troy uns, som då är ett medeltida mått som fortfarande används på guldmarknaden, är. Hur många gram, Claes Molén, är ett 31. 31,10, korrekt. Hur som helst, guldpriset har alltså inte rört sig sedan den här konflikten inleddes för drygt 2 veckor sedan. I alla fall inte så mycket som man kunde förvänta sig. Eller, vad är det som händer, Claes? Ja, men man får väl tänka sig att det är flera faktorer. En, kanske det viktigaste, det är att guldpriset har ju stigit så pass mycket redan tidigare. Och att det beter sig kanske inte bara som den här klassiska safe haven då, eller någonting som påverkas av generell oro, utan det också har blivit mer av en vanlig investering, och då börjar det bete sig lite grann som andra investeringar, kanske till och med istället för att motverka exponering mot traditionella risktillgångar så börjar det korrelera med börsen. Det går inte att utesluta att det blir så i takt med att det blir en större del av investerares portföljer, för att då handlar det om det här att man säljer det som inte har gått ner i pris, och då sprider sig via sådana här portföljeffekter tillgångsprisfall till andra tillgångar där man också ser fall. Eller så kan man tänka sig också att den typen av inflation vi pratar om, det kan ju bli mycket, men det är ju fortfarande inte hyperinflation, och här har ju guldet ibland, tycker jag, man kan betrakta som en hedge mot den slutliga inflationskrisen, där förtroendet för
fiatpengar tappas. Alltså när man inte längre tror på centralbanker och deras förmåga att hålla inflationen någorlunda under kontroll. Och det är inte heller en sån kris vi är inne i, utan nu pratar vi ändå om inflation som riskerar att bli högre än vad centralbanker vill, men väldigt svårt att se att den ens skulle komma upp till de topparna vi hade i samband med inflationskrisen 2022-2023. Utan här handlar det om, vi pratar om procentenhet kanske, eller möjligtvis 2 i ett mer dramatiskt scenario. Och då är inte en typiskt guld en hedge mot det. Det är för små rörelser i inflation helt enkelt. Jag tänker mig att det är den typen av faktorer som gör att det inte riktigt reagerar som man kanske som guldinvesterare skulle vilja. Jag tänker på det som Warren Buffett skrev om guld, eller han skrev om det flera gånger. Han gillade inte guld så mycket. Jag tror fortfarande han nog inte gillar guld så mycket, en av världens mest kända investerare. Men det är den här bilden att allt guld som någonsin har hittats på den här planeten kan du liksom sätta ihop i en stor klump som får plats på en baseballplan. Och köper du allt det guldet så har du en stor klump på en baseballplan, och 50 år senare så har du fortfarande en stor klump med guld på en baseballplan. Däremot tar du samma pengar och investerar det i industriföretag, stora företag i världen, så liksom 50 år senare har du med stor sannolikhet någonting som har växt väldigt mycket, något som har skapat jobb, något som har skapat innovation. Vem skulle, undrar då Warren Buffett, teoretiskt välja guldklumpen som då är lika stor 50 år senare mot det där andra? Så det var ett sätt för honom att beskriva det som är grejen med guld, och det är väl att det inte... Ja. Det är pessimistisk, alltså det är cyniken som köper guld, kan man ju säga då. Alltså det är en pessimistisk inställning till produktivitet och värden, absolut. Men det är ju också tänkt då, eller de som förespråkar att ha i en portfölj, det är ju just som motvikt mot alla andra tillgångar som då är tiltade mot både risk men också då att man har någon typ av yield på tillgångarna. Det har man inte på guldet, man får ju ingen direktavkastning. Nej men exakt, och det är den poängen jag försöker komma till, att du får ingen avkastning, och då i ett läge med inte katastrofalt mycket mer inflation som gör att man måste hålla i guldet för att man inte tror att några valutor kommer vara värda någonting. Då blir ju avkastningen på till exempel obligationer större, och då ser guldet, den här klumpen med guld, ser ut som en sämre investering i jämförelse. Hur som så, guldpriset ligger alltså relativt still trots ökande rädsla i världen. Sammanfattningsvis, det har att göra med guldpriset har redan gått upp så mycket, man är kanske lite trött på det, och det andra då, den här inflationsrisken gör att andra tillgångar blir mer attraktiva jämfört med guld. En annan stor grej som händer den här månaden, eller som har hänt redan, är ju Kinas nya 5-årsplan. Den är viktig att följa, Claes. Vad kan vi säga om den? Det har ju läckt ut lite grann om den, vad den innebär. Och den innebär som alltid någon sorts skifte. Liksom det är en strategisk riktning. Man gör ett tydligt val. Och den här 5-årsplanen har beskrivits som att man gör ett tydligt val mot teknologisk självförsörjning. Alltså Kina tar ett steg kanske bort från globaliseringen och drar slutsatsen att den här omvärlden som har gjort Kina rikt, man har ju sålt sina produkter och skaffat sig en extrem tillväxt de senaste decennierna tack vare omvärlden, är inte att lita på samma sätt, och man fokuserar snarare då på den egna ekonomiska motståndskraften. Industripolitik, egna leveranskedjor, fortsätta med den här avancerade tillverkningen, strategisk teknik, halvledare och så vidare. Plus då mål 7% i forskning och utvecklingsinvesteringar, och digitala ekonomin ska vara 12,5% av BNP, slår man bland annat fast. Hur ska man läsa det här? Och det som du lämnar ute, som ju också framförallt andra länder letar efter, det är ju att man säger att nu ska vi också satsa på inhemsk efterfrågan. Alltså hushållen ska också må bättre, våga konsumera mer, inte behöva spara lika mycket. Och det där är ju någonting som ju har varit länge i förväntansbilden, kan man säga. Kina ska bli som andra länder, det vill säga inte ha en sån fruktansvärt hög sparkvot.
och bara leva på investeringar och export, utan de måste också driva sin egen konsumtion. Och då har man ju vissa saker som är ganska luddiga, tycker jag, i de formuleringar som kommer ut. Det är ju mer en ambition, och det är ju faktiskt inte första gången som man formulerar det åt det hållet. Och det är ju sådär att det är lätt att prata, men man får se vad som kommer ut, vad som blir av det i praktiken. Så att det är inte kanske någonting som marknaden har tagit till sig, åtminstone, och ser helt annorlunda på Kina. Nej, det är väldigt lite diskussioner, tycker jag. Det är ju en jättestor grej ändå, stor ekonomi minst sagt. Liksom. Men det har inte varit så mycket diskussioner om det. Är det för att det mesta som har kommit ut nu är just förväntat? Delvis det. Man har ju tidigare signalerat att man vill satsa mer på inhemsk efterfrågan. Och jag tror att man tänker att Kina är ju... De har ju stora problem. Fortfarande en fastighetssektor där priser sjunker. Det är en bubbla som så att säga spricker i slow motion. De har demografiska problem. Men jag tror ändå att man får säga att de är ganska nöjda med den inriktningen de har haft i sina 5-årsplaner. Inte minst när det gäller industrin och den position som man har hamnat inom många sektorer, som ju har i alla fall delvis varit drivet av det här planekonomiska tänket. Där man ju är världsledande i allt fler sektorer, och ett stort problem såklart för delvis USA, men ännu större utsträckning i Europa. Så jag tror inte man känner ett stort behov eller akut behov av att snabbt överge det här konceptet. Och sen de problem som man har istället då, de är ju kanske inte någonting man löser i sådana här 5-årsplaner. Alltså demografi, man har ju vissa inslag där för att underlätta eller motverka den motvinden. Men den är inte Kina ensam om. Den blir ju värre i Kina på grund av enbarnspolicyn. Men det är ju inget land som har lyckats komma fram med en formel som gör att det föds fler barn. Nej, ingen har ännu lyckats bedriva finanspolitik med kvinnors livmödrar. Inte ens. Det blev väldigt hemskt. Det var bra formulerat. Det var en dålig formulering kopplat till liksom, tragedin, mycket av kinesisk policy på området. Men vi låter den stå där helt enkelt. Men det är ju sant. Det är ett väldigt, väldigt svårt område av ekonomisk politik, och svårt att centralstyra på alla sätt. Det visar sig ganska lätt att centralstyra, men man centralstyrde ju det åtminstone från Kinas håll i ena riktningen, men det visar sig vara svårt att vända det till den andra riktningen. Ja, det är svårt. Och den här allmänna inriktningen som är det som rapporteras och det som har kommit ut om den här kinesiska 5-årsplanen de senaste 2 veckorna, det är just den här riktningen som väl också är väntad. Att omvärlden är skakig, det är kriser, det är tullar, det har varit pandemier, och liksom Kina måste se om sitt eget hus och fortsätta på den här vägen av mer industriell självförsörjning och den industripolitik som då blir säkerhetspolitik, och väl redan har varit säkerhetspolitik i det kinesiska fallet ganska länge. Men jag har försökt göra, jag får se vad du säger om det här, Claes. Jag har försökt göra veckans lista på det här temat. Jag brukar ju försöka göra de här listorna och försöka ranka olika saker. Så jag tänkte så här, jag ska ranka kinesiska 5-årsplaner. Kände att jag absolut inte hade kompetens att göra detta. Jag vet inte heller om det finns en stor efterfrågan. 5-årsplaner vi minns. 5-årsplaner, vi minns, det är lite det jag har gjort. Däremot tänkte jag att det finns ju liksom, det finns planer och planer. Det finns de som har varit mer avgörande för världen och världsekonomin. Så att jag har gjort en veckans lista som heter Kinas 3 viktigaste 5-årsplaner kronologiskt, men i bilder. Det här låter spännande. Ja, det låter mycket spännande. Jag vet inte alls vad som väntar nu. Nej, men då... den första är då den 6:e 5-årsplanen 1981 till 1985. Och bilden som jag vill att du föreställer dig, Claes, för att ibland kan man behöva bilder när det blir väldigt abstrakt när det gäller ekonomi. Det är en by i Kina i slutet av 1970-talet, 1978 faktiskt. Och du har 18 bönder som sitter i ett rum och
skriver under ett papper där de delar upp den kollektivt ägda jorden i och runt byn mellan sig. Det här är 1978 och det här är alltså olagligt vad de gör och därför lägger de till en rad i det här kontraktet: om vi åker i fängelse, ta hand om våra barn. Men de inför liksom privat äganderätt och i den här byn fungerar det väl, skördarna ökar och till slut, och det är det som för mig in på den här sjätte femårsplanen 1981, så legaliserar ju den kinesiska staten det här som då började som ett brott. Och den här femårsplanen under Deng Xiaoping innebär då att Kina börjar släppa loss marknaden på ett sätt som kommer att förändra hela världen. Mm. Har Ja, du nej, sett det? Det var var- viktig femårsplan. Antagligen viktigare än den som kom nu i år. Ja, absolut. Ja, vi får se. Okej. Nummer 2. Viktiga kinesiska femårsplaner i bilder. Nu, Claes, föreställ dig en liten fiskeby med 30 000 invånare. Och sen föreställer du dig att liksom tiden går. Det går 40 år och den här lilla fiskebyn har plötsligt fått 10 miljoner invånare. Skyskrapor, fabriker, motorvägar. Från 30 000 invånare till 10 miljoner invånare på ett par decennier. Det här är den snabbaste urbaniseringen någonsin. Jag pratar om Shenzhen i Kina, som då är en bild i den här listan för den typ av utveckling som accelererade under den 10:e femårsplanen, alltså 2001 till 2005. Det är då Kina går med i Världshandelsorganisationen WTO, exporten exploderar på riktigt, industrin skalar upp i enorm takt, man liksom kopplar upp sig mot resten av världen och världen förändras med det. Donald Trump har ju fortfarande inte kommit över det här. När Kina gick med i WTO, eller inte bara Donald Trump, men amerikansk politik i stort, vad det här gjorde. Att de tilläts gå med. De tilläts gå med, precis, och vad det gjorde med amerikansk tillverkningsindustri. Men bilden här är ju den här liksom rekordsnabba utvecklingen från en liten fiskeby till en stad med 10 miljoner invånare så snabbt. Så det är den 10:e femårsplanen. Och sen då, jag kör dem kronologiskt, det här är ingen rankning. Har inte kompetens att ranka någonting här. Men Kinas 3 viktigaste femårsplaner kronologiskt i bilder. Okej, föreställ dig nu, Claes, att du vaknar på morgonen och du kan inte se huset mitt emot eftersom röken, det är inte rök, det är smogen ligger så tjockt över gatorna i liksom staden där du bor att skolorna stängs, flygen ställs in och liksom det är farligt att bokstavligen andas. Det är en ganska kraftfull bild som påverkade kinesisk ekonomisk politik. Det här är liksom i Beijing så började man kalla de här incidenterna för airpokalypser. Och den värsta var 2013, men jag använde den här bilden för att beskriva den 11:e femårsplanens fokus, alltså 2006. För då får man en ny ton här. Plötsligt handlar det inte bara om tillväxt, att få de här fiskebyarna att bli 10 miljoners städer jättesnabbt, utan plötsligt om det som ekonomer kallar för externaliteter, alltså konsekvenser av den här tillväxten. Till exempel miljöproblem, risker, ojämlikhet börjar man prata om. Och då börjar man också för första gången sätta olika mål för energieffektivitet och så vidare, vilket också har fått konsekvenser för hur Kina har utvecklats. Ja, och det där lyckades man ju leverera på. Ja, vad tänker du på då? Ja, men att man lyckades ju fixa till miljön, alltså den lokala. Absolut. Så att vad den här listan försöker beskriva men är helt enkelt kanske på något sätt vad de här femårsplanerna ändå är. Det är liksom strategisk riktning och man sätter ut någon sorts riktning. Och sen har man ju, som du säger, lyckats leverera på många av dessa ting. Men det är väl också, de bygger ju på varandra, från de här bönderna som olagligt bestämde sig för att privatisera jordbruket
till det Kina som växte på det här extrema sättet under det tidiga 2000-talet till att man plötsligt då får konsekvenserna av den här tillväxten på andra saker och sen försöker man korrigera för det. Så jag vet inte hur man ska lägga in den här senaste i den här berättelsen. Det är liksom ett ökat fokus på geopolitik men också, ja, du nämnde den inhemska konsumtionen. Vad skulle kunna vara bilden? Ja, men det är väl i så fall, om man ska på allvar tro att Kina är på väg att ta det kanske sista steget mot en mer modern ekonomi, nämligen att konsumenterna spelar en större roll. Ja, då är väl någon bild av att man ser konsumenter börja bete sig mer som amerikaner. Ja, så skulle det kunna vara. Men det stora frågetecknet är det som kineserna, alltså det kinesiska styret vill? Det är väl många som ifrågasätter. Ja. Vad är din femårsplan, Claes Molén? Jag har väl man kanske ska bli inspirerad av Kina då och ha en väldigt ambitiös femårsplan och sen så inte leva upp till allting där och sen revidera utfallet. Ja, det känns får man göra så? Ja, det tycker jag. Det känns som sättet som de flesta av oss faktiskt lever våra liv. Känns också det blir som precis att som jag sa. Ja, precis som jag sa. Precis. Nej, men det är i alla fall bra att man kan revidera. Det här avsnittet av Världsekonomin kommer vi inte kunna revidera för det ska redigeras nu och släppas till er lyssnare. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Kommer fortsätta följa det som händer i världsekonomin. Det är som vanligt väldigt mycket. Eftersom det är som vanligt väldigt mycket så kan man göra andra saker i väntan på nästa avsnitt av Världsekonomin. Man kan lyssna på Börssurr som kommer på fredagar med Gabriel Mellqvist och Henrik Mittelman. Man kan lyssna på den relativt nya podden Dominoeffekten som går väl djupare skulle jag nog säga på de frågor som vi pratar om. Så att om man vill ha det så är det ett tips. Blev du förnärmad nu? Tycker det var korrekt. Nej, vad korrekt. De gör det utmärkt. De gör det utmärkt. Stark rekommendation. Man bör också ladda ner EFN-appen för att kunna följa med i alla svängningar. Man kan även läsa mina texter där, vilka man framförallt kan läsa i Finansmagasinet som man definitivt bör prenumerera på. Men detta var veckans avsnitt av Världsekonomin. Tack för oss och vi återkommer igen alltså nästa torsdag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.